Och vi har med oss Hanna här. Varför vill du göra det dyrare för folk att flyga? För att det skapar extremt stora skador på klimatet. Det är min generation som kommer behöva hantera alla de skador. Och tycker jag inte det är något annat än rättvist att de som skapar de skadorna idag också är med och betalar för att lösa dem. Vilka skador tänker du på? Klimatförändringar. Min generations liv kommer präglas i väldigt hög utsträckning av stora naturkatastrofer och stora flyktingströmmar på grund av konflikter skapade av klimatförändringar. Det kommer vara en troligtvis ganska kaotisk tid jag kommer få växa upp i. Och jag tycker inte det är rättvist att dagens vuxna får släppa ut hur mycket de vill utan att betala skatt för det. Dels har även biobränslen en stor utsläpp. Om vi fortsätter öka flygandet lika mycket vi gör idag och bara byta ut bränslet, då minskar vi inte utsläppen någonting. Så det är en extremt oseriös politik. Och jag undrar, vad ger din generation rätt att flyga hur mycket ni vill högre än min generations rätt att leva på en säker planet? Men tror du på riktigt att det går att driva innovation om man fortsätter subventionera flyg oavsett bränsle, om man fortsätter ha flyget helt skattebefriat? Enda anledningen till att innovation uppstår är ju att man äntligen börjar beskatta det som skadar. Att skylla på teknikaliteter för att inte vilja ta ansvar för klimatet, det tycker jag är extremt fett, och jag tror du vet att det här inte stämmer. Exakt, beskatta det då! Men inte med en skatt. Beskattade då? Nej, det är inte vi som straffar resenärerna. Det är resenärerna som straffar min generation. Ja, vi har med det till Kap Verde, har jag läst. Gud, och, vad folk är intresserade av den semestern. Precis, men det är ju lite intressant. För att du var där på semester och du fick en fråga om det. Och då sa du att de här problemen inte handlar om ditt liv. Utan vi kommer någon vart. Ska du inte leva som du lär? Jag försöker visa att man får vara engagerad även om man inte lever ett perfekt liv. Det är väldigt svårt. Och jag tjänar inte heller så mycket pengar. Jag tycker också att det känns väldigt lyxigt att flyga. Så genom att beskatta flyget ger vi också möjligheter att skapa riktigt bra tågtrafik i Europa. Och då tror jag att vi studenter och fattiga språkrör kan få superroliga semestrar ändå. Förutom den fråga jag kommer ställa till dig, nämligen var ska du flyga i sommar? Till Portugal. Du ska det? Ja, så där.